Det är kaos, det är oordning, det är papper i sängen, kläder på golvet. Jag avskyr när du kallar mig för helig. Hur är det att leva i ständig skräck? Helig, att känna att allt kan vändas mot en. Helig som avstängd. Jag vill sticka en nål djupt i min arm. Jag vill stiga ner i floden, ner i vattnet med hela varelsen försvinna.